bra ändå. Det är smutsigt på tjänster. Det är den i banken. Cordovas. Pittoreska små gränder här. Där ser det snurrar runt. Och snurrar runt och snurrar runt och snurrar runt. Om 200 meter sväng vänster till kaj via trekodvåga. Mm. Ja, ja. Visst. När det är smutsigt blir det blir mindre smutsigt när du håller närmare. Nu ska vi svänga vänster här. Sväng vänster till kajet via Trottakodvågen. Vilken? Hit. Ja, så, in där. Men in där. Via. Så, rakt upp. Jaha, du. Ja. Nej, men då får du köra upp där. Då får vi köra upp så. Det går inte. Det är nog kanske det hon menar också faktiskt. Nej. Ja, det är det. Jo, det är det. Mm. Ja. Mm. Titta, hon... titta här. Oj, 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 säger jag med. Så pittoresk. Och sen vänster. Oj! Oj, La Sagrada Familia. Kör 350 meter, sväng sedan höger till Galje på Tio. Tror du vi kommer fram någon gång? Nej. Jag vet inte. Men vi har haft en fin sightseeing. Det kan man säga. Om 250 meter sväng höger till Galje på 10 sväng sedan höger. Sen har vi inte haft något ställe på över natten. Det är ju en sekundärt problem. Ska vi se. Men hon vill att vi ska... Jo, men nu är vi nästan framme, säger hon. Hörra. Hon säger... Sväng höger till Galje på 10 sväng sedan höger. Ja, nu ska du svänga höger vid nästa tvär. Nej. Vid nästa möjlighet att svänga höger. Ja, precis. Åh! Åh, gud! Oj, oj, oj. Sväng höger till kaj, samman och låg. Sväng sedan höger. Pension del Portillo. Det ska vi inte. Utan vi ska... Ja, men nu kommer vi ju liksom inte längre, eller hur? Men vart ska vi? Hon menar inte att vi ska dit.